Oj, jag känner nu. Så ska man göra. Nej, inte så. Nej. Oväntat. Åh, det låter det vara! Men vad fan gör jag nu? Nej, därför att Felix filmar mig. Vill inte du det? Nej. Vad är det som är så farligt med det? Jag klarar det nu. Det är jag som filmar mig.